Ingemar Rydqvist i Göteborg, hallå? Ja, men hejsan, hejsan. Hej. Vad vill du? Jag ringer, jag blev så upprörd att politiker och 98% av journalistkåren, de gör allt för att byta ut det kristna folket här i Sverige. Vi har varit kristna, kultur har haft ända sedan 1000 år tillbaka. Nu läser man upp i Grums, det är bostadsbolag, de säger upp hyresgästerna bara för att de ska flytta in skäggiga barn. Skäggiga barn? Ja, det är de. Barn med skägg? Det är väl araber naturligtvis. Med snabeltofflor. Jag har varit med i 2 religionskrig mellan kristna och islamister. Ett i Libanon och ett i Biafra. Mm. Och det kommer det att bli här i Sverige också med den här evinnerliga massinvandring från Mellanöstern och Afrika med kommer de nu. Men lyckligtvis har ju stor delen av befolkningen inte samma intoleranta inställning som du. Ja, men nej, det är livsfarligt att blanda ihop 2 religioner här uppe i Sverige. Ja, men det kommer att bli ett krig utan like. Och bara inte i Sverige, utan det blir över hela Europa. Men varför kristna och islamister, de är fiender, har varit och är. Men det finns ju ställen där kristna och islamister och buddhister och taoister och maoister lever sida vid sida. Våran kultur, varför vill du att svenska folket ska tvinga dig att be mot Mecka ideligen? Nej, men du är ju inte klok. Varför skulle man tvinga någon att be mot Mecka? Det är ju helt självmord. De har ju bildat en 7:e kolonn, en 5:e kolonn där uppe i riksdagshuset emot Sverigedemokraterna. Jösses, vilken paranoia. Hur mår du egentligen, Ingvar? Jag är Ingvar. Kristen. Jag var döpt. Ja. Och konfirmera här i Sverige, men har gjort min värnplikt, men jag har fått lära mig att Sverige, det är vårat land. Det har jag fått lära mig. Är det paranoia om man ska skänka bort det till en fienden religion? Ja du, det är en svår fråga det där. Ja, du förstår inte det, men Ingvar, det är 2 krig. Ja, visst Ingvar, men du är liksom väldigt insnöd. Fattar du inte att 10% av invånarna i Sverige kommer från andra kulturer och de måste väl få utöva sin religion? Ja, men håller du inte alls på det svenska folket, på våran kultur? Jag håller på folket och sen om det är det svenska. Vill du ha in så himmelens mycket muslimer? Vad spelar det för roll? Det tillhör inte den svenska kulturen. Men kulturer har ju alltid förändrats. Kulturer, en kultur som inte förändras, den dör. En kultur måste hela tiden befinna sig i någon slags utveckling. Han, Tage Erlander. Ja, nej, kom inte med det. Tack. Nej, nu, tack. Adjö. Hej då. Ho, ho, ho. Man ska leva för varandra. Nu ska vi till Jämtland.